Tågtrafiken har åter igång efter tidigare brand mellan Stockholms central och Flemingsberg. Förseningar kan kvarstå. Se information för respektive avgång. Spårändring. SJ snabbtåg 582 mot Gävle, Sundsvall, Umeå. Med avgångstid 17.21 avgår från spår 17B. Spår 17B. Spårändring. SJ snabbtåg 582 mot Gävle, Sundsvall, Umeå. Med avgångstid 17.21 avgår från spår 17B. Spår 17B. Mot Södertälje, Strängnäs, Eskilstuna. Med avgångstid 17.29 beräknas avgå 17.35. Senare tid.
mot Gävle, Bollnäs. Vid avgångstid 16.39 har ni inte räknat avgångstid 17.40. Vid avgångstid 8 mot Gävle, Bollnäs. Vid avgångstid 17.16 beräknas avgå 17.40. Den beräknade tiden kan ändras till tidigare eller senare tid. Mot Landsberg, Skövde, Göteborg, vid avgångstid 17.27